kaninvänner, nu är jag och Rufus tillbaka igen med en ny video. Idag tänkte jag avslöja hur det egentligen är att ha en frigående kanin. Vissa har fördomen om att det blir som en lada hemma om man har sin kanin frigående inomhus. Men så finns det också den andra sidan som man ser på till exempel Instagram med perfekta kaninrum utan det minsta hö. Idag tänkte jag därför visa hur jag och Rufus har det tillsammans. Jag spenderar väldigt mycket tid på golvet. Rufus älskar att mysa, vilket långt ifrån alla kaniner gör. Men han skulle aldrig sitta i mitt knä. Har jag tur vill han sitta på armstödet i soffan så att jag kan klappa honom därifrån, men annars är det golvet som gäller. Kaniner känner sig ofta som säkrast när de har alla fyra tassarna på golvet, och det får jag helt enkelt rätta mig efter. Det finns en massa tips på hur man kan hålla höet under kontroll, men sanningen är att hur mycket man än städar så sprids det överallt. Det går att hantera hö bättre än vad jag gör, men samtidigt så är det naturligt för kaniner att äta hö från backen och att söka efter sin mat. Även om Rufus har ett eget rum där hans hö är, så tar han alltid med sig hö ut i resten av huset. Ibland kan han till och med ta med sig hö i munnen för att han bestämmer sig för att utforska huset innan han har ätit färdigt. Jag städar mycket, men jag skulle kunna städa mycket mer. Jag är inte en person som städar ofta, och innan jag skaffade kanin så kanske vi dammsög hemma 1-2 gånger i månaden. Nu är det minst 1-2 gånger i veckan, och om jag ville hålla det helt rent så skulle jag behöva städa minst en gång om dagen. Det är dock väldigt utmanande att hålla huset perfekt med en frigående kanin, och jag har helt enkelt gett upp det målet. Det här kanske beror på att jag äger en kanin som får löpande problem med magen, men jag är väldigt intresserad av kaninbajs och håller koll varje dag hur mycket och vilken form det är på Rufus bajs. Kaninbajs kan säga väldigt mycket om en kanins hälsa eftersom de gärna döljer att de har ont, så det är inte alltid man märker det på deras beteende, men bajspluttarna ljuger aldrig. Vårens fällningsperiod är här och det rasar päls från Rufus. Jag märker dock att han fäller mindre än de korthåriga kaniner jag har haft, men det är nog mer för att hans päls fastnar tills jag borstar bort den. Men det lossnar självklart mycket päls och man kan hitta små vita fluff överallt i hela huset. Det här var en liten inblick i hur det är att ha frigående kanin. Ni som är kaninägare, håller ni med om att det är så här? Har ni någonting att tillägga så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Tack så jättemycket för att du tittade, så hoppas jag att vi hörs i nästa video. Hejdå!